kompisar! Idag så är jag här med en ny makeup-tjofs. Man bara äntligen, en gång i månaden känns nästan lite så här för lite. Men nu är jag här igen. Nu ska vi sminka och ha roligt och allt sånt där tjofilitjof. You know the drill. Mm-hmm. Och den här videon är i samarbete med Brallis.se. Så idag tänker jag testa lite nya produkter som är lite roligare. Jag kommer nämligen göra två stycken ögonsminkningar. Jag kommer göra en dagsminkning och en kvällsminkning med samma sminkning. Alltså, ni förstår liksom, om man liksom far till skolan. Nej, men man känner liksom bara, oh my god, I'm looking fierce idag. Men sen så när man kommer hem och så bara, oh my god, I want to look fiercer. Heter det fiercer? Jag vill se coolare ut. Då liksom så bara, okej, okay, då smakar man på lite till och så bara, looking fierce as fudge. Jag tycker att vi kör igång direkt, kompisar. Let's go! Den första grejen som jag kommer använda idag är en primer. Det här är en ögonprimer från Makeup Revolution som heter Stay Don't Stray. Och alltså, jag måste bara säga en sak. Alltså, se nu hur stor den är. Den är helt bananas. Jag tror inte, alltså, den kostar inte så mycket heller, vilket är väldigt bra. Så nu lägger jag lite sån på min hand och sedan tar jag bara ett finger och duttar ut det över ögonlocket. Och så upp till brynbenet. Då är primern på. Och det jag kommer göra nu är att jag kommer använda en palett från Morphe Brushes som heter N35. Och jag kommer använda färgen som är högst upp i hörnet här. Och till den kommer jag använda Morphe Brushes G14 borste. Och jag kommer trycka upp ögonskugga upp hela vägen till ögonlocket för att ge en bra bas att arbeta på. So you got that flawless blending though. Mm-hmm. Och jag måste verkligen säga att Morphes borstar är amazeballs. Vem gillar inte mjuka borstar liksom? Och när du har lagt skuggan över hela liksom locket, den är looking fierce as fudge, då behöver du en skugga i globlinjen för att liksom inte se platt ut. You want that curve. Mm-hmm. Och jag kommer att använda den här färgen med en fluffig borste från Morphe som heter G24. Drar den i globlinjen väldigt så mjukt fram och tillbaka. Och den här paletten som jag använder just nu är en palett med 35 stycken olika matta skuggor. De har flera paletter som är liksom blandade, matta och skimriga. Och de har en som är fullt skimrig och allt möjligt. Så det kan man välja själv. Jag föredrar mest matta skuggor, så därför valde jag det. När jag har lagt den skuggan i globlinjen så liksom får man direkt lite mer form kring ögat. Och nu kommer jag använda Morphe's G27 borste och samma färg som jag använde tidigare och dra den under ögat för att ge lite så här, men binda ihop liksom övre ögonlock och undre ögonlock. Och nu kommer jag att använda den här borsten från Morphe som heter G27 och den är en liten fluffig borste som jag kommer använda för att bara blanda ihop den här skuggan och liksom buffa ut den så den inte är så hård liksom här i ytterkanten. När du har gjort det här så kommer du vilja använda en liten varmare skugga och jag kommer använda den som är precis bredvid som är lite så här orange tegelfärg. Och den drar du under ögat bara för att få lite värme där. Nu kommer jag att använda en lite mörkare färg och den färgen som jag kommer använda är, och det är den här färgen som är längst ner i mitten. Och den kommer jag att använda G28 borsten från Morphe och sedan kommer jag att lägga den mot globlinjen och dra neråt så att den creater som en liten vinge typ. Sedan kommer ni bara trycka den här närmast fransarna bara för att ge en liten så här sotad effekt. Och så drar ni den här lite under också. Inte hela vägen utan bara liksom, men typ ungefär en tredjedel under ögat. Sen använder jag G27 borsten från Morphe och bara blandar och smudgar ut det lite grann. Och jag måste faktiskt säga att just Morphe skuggor, alltså när jag testar de här, alltså jag har, det är sällan jag blir så imponerad av ett par skuggor. För det priset som Morphe har och liksom kvaliteten på dem och hur mycket man får, alltså det är helt galet. Man bara, är det här på riktigt? Är det sant? För att alltså på riktigt, alltså att blanda ut de här är som att blanda ut liksom smör. Nu tänker jag bara böja mina fransar.
Sen kommer jag använda en mascara från Sleek som heter Full Fat Lash Mascara. Alltså den här mascaran är typ en drömmascara för mig. Och fransarna blir bara, alltså det är jättemycket längd och separation. Men det är inte så jättemycket liksom volym så. Men jag som inte riktigt gillar att ha volym på fransen utan mer längd och separation för att få lite mer naturligt. This is bomb. Och fördelen med den här mascaran tycker jag är att den har som en boll här högst upp. Och med den här bollen kommer man väldigt lätt åt på underfransarna. Men det här skulle jag säga är min dagsminkning. Och jag måste bara säga att den här paletten, alltså I freaking love it. I love it, I love it, I love it. Alltså for real. Alltså den är så bra. Alltså det är sjukt. Men nu tänkte jag visa i alla fall hur ni förvandlar den här dagsminkningen till en mer festlig och rolig sminkning. Let's do this. Men nu när jag ska göra den här sminkningen lite festligare så känner jag att jag kommer använda lite mörkare färger. Och då kommer jag använda de mest nedre raderna från 35N-paletten. Sen kommer jag att använda en annan palett också från Morphe Brushes. Och det här är 12P-paletten. And look at this creation. This is crazy balls. I cannot understand. Oh my god. Alltså ser ni, kärlek. Alltså det här, oh freaking god. Nej, men för det första så kommer jag att bygga lite mörkare färg. Och då kommer jag att använda den färgen som vi använder i yttre V. Den som är längst ner i mitten. Och den kommer jag att sätta på G14-borsten som är en liten fluffigare borste. Och sen kommer jag att applicera det på yttre sidan av ögat och upp i globlinjen. För nu, we want that darkness, we want that amazable stuff. Jag drar även ut färgerna lite granna utåt så man får lite mer ett lyft. Applicera även liksom lite ögonskugga mer på ögonlocket den här gången. Ungefär en tredjedel. Sen kommer jag använda den här fluffiga G24-penseln igen. Och liksom blanda ut det vi just har gjort. Jag bara röra runt här på ögat och bara looking fierce. Nu kommer jag använda den här plommonbruna färgen. Så den kommer jag applicera under ögat. Och jag använder självklart G28-borsten till det. Nu kommer jag byta borste till G27-borsten. Och så har jag bara duttat den en gång ner i ögonskuggan. Och så kommer jag att blanda ut det här. Och även dra upp det upp i glovlinjen. Sådär. Nu kommer jag att byta till den här 12P-paletten. Och använda den röda skuggan. Och jag kommer att applicera den skuggan i mitten av ögonlocket. Jag känner liksom, hallå, det är alla hjärtans dag idag, varför inte liksom använda rött? Alltså ser ni hur pigmenterade de här ögonskuggorna är? Alltså det är helt sjukt. Nu kommer jag att använda G27-borsten igen och använda samma färg som jag använde tidigare. Och den kommer jag lägga i innervrån och verkligen trycka in den här färgen och blanda in den med den röda. När du har gjort det så tar ni G24-borsten och blandar ut. Så hela tiden allting är det. Liksom bara blanda. För annars så kan det lätt se galet ut om man liksom inte blandar skuggorna nog mycket. När ni har gjort det där så vill ni även ha lite svart. Det vill man alltid ha. Jag känner liksom svart is the key. Och den svarta som jag kommer använda är från 12P-paletten. Och jag använder G27-borsten för att verkligen liksom komma in och kunna trycka fast det svarta. Men ändå hålla kontroll över vad jag gör. Sen kommer jag ta den svarta skuggan på G28-borsten och bara liksom lägga lite i hörnet här längst ner. Och nu kommer jag använda samma svarta skugga från 12P-paletten och applicera den närmast franslinjen. Normalt så brukar jag liksom lägga en vinge. Det är typ jättevanligt för mig because I love a winged eyeliner. Men jag känner som idag kommer jag att använda ett par lösögonfransar från Morphe. Och de här fransarna heter ML48 and look how amazing balls. Så de fransarna kommer jag använda idag och då tyckte jag att eftersom de är ganska wispy så känner jag att jag behöver inte en winged eyeliner då. Och nu kommer jag bara kolla om de behövs trimmas ner eller om de passar. Och jag tycker att de passar jättebra de här. Så lägger ni dem i mitten på ögonlocket.
Oh my god, I love these lashes. Under tiden det där torkar så tänkte jag att vi kan lägga lite mascara på underfransarna. Och den här gången så tänkte jag att vi lägger lite mer. Vi liksom äser på lite. Och då använder ni bara den här bollen. And go crazy. Och så kommer jag använda den vita färgen från 12P-paletten och bara dutta lite granna i liksom här inne i ögat. Gud, jag glömt bort vad det heter. Nu skulle jag säga att det här är den färdiga sminkningen and I think that looks amazing. Så om ni är intresserade av någon av produkterna så länkar jag självklart alla produkter i beskrivningen nere. Så det är bara att gå och kika där. Och som vanligt, om ni gillar den här videon så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen. Lämna en kommentar nere och trycka på prenumerera-knappen så blir jag superglad. Och ni får ha det bra så länge. Hejdå! Oh my god, alltså look at this lashes. Alltså jag är besatt. Och ögonskuggorna, alltså hur pigmenterad kan man vara?